Hallo. Hallo. Hej och välkommen till McDonald's. Jag får en lov att vara. Ja. Ja, bra. Ska vi se. 10 cheeseburgare. 2 ska vara utan gurka och 1 med utan ketchup. Och sen ska 4 Big Mac och Company. Det ska 2 plusmenyer där. Och sen extra stor cola på den som är kvar av meny. Så ska jag ha 3 vanliga donuts, 3 chokladdonuts. Och 4 apple pie slänger med också. Av allt. Det var värst. Ska du äta alltihop själv? Ja, visst. Det är min McDonalds favorit, förstår du. Okej, då ska vi se. En fiskfilé och en bananmilkshake. Va? Ja, det är min McDonalds favorit. Hörru du! Jag är inte på humör för något jävla trams! Fattar du det? Ja. Det blir 456,50. Tack, det går bra att köra fram till kassan. Jag ber om ursäkt, va? Det var inte meningen att bli så förbannad på det där borta, men det är ingen fara, så jag är lite stressad bara, så vi glömmer det här och så rappar vi på lite nu, okej? Okej. Jag blev ändå aldrig riktigt rädd. Vad bra. Ja, då ska vi se. 456,50, tack. Ja, så här har vi 4. Ja, och 56,50, tack. Ja, jag vet. Nej, vad fan är den 50-hundringen någonstans? Inte sant. Vänta. Ursäkta. Ja, jag ser den. Jag har den. Gör du? Jag har den. Den 50-hundralappen. Ja. Här kommer jag med växel. Då ska vi se. 1 krona. Tänk att få stå här och småprata med en hantverkare. Det är inte varje dag 5 kronor. Vad gör en hantverkare egentligen? Dit växa någon gång då. Gärna i år, torskhjärna. Ja. En sak är jättetydlig. Det är i alla fall att man blir negativ och impopulär och stressad som hantverkare. Här har du dina växelpengar som du tjatar så mycket om. Maten finns i nästa lucka. Vi ses snart igen.